Objef 23 eller objef 30 matte 2a och objef 25 i matte 2c. Stopp sträckan s av x meter för en bil som körs med hastigheten x kilometer i timmen. Ges av uttrycket som ni ser här nu. Den. Beräkna och tolka S80. Så har vi S80. Alltså den åker 80 km i timmen. Så har vi 0,25. Multiplicerar med 80. Och där har vi 0,007. Multiplicerar med 80. Upphöjt till 2. Inräknaren ger mig så här. 80 multiplicerar med 0,25. Adderar med 0,007 multiplicerar med 80 i kvadrat. 64,8 meter. Den säger så här att det kräver 64,8 meter för att kunna stanna. Bilen kunna stanna under bromsningen då. Det ingår också reaktionstid också där. Så det är ganska många. 64,8.